välkommen till Information Talks by Sigma Technology. Vi på Sigma Technology Information har en serie korta program i talkshow-stil där vi pratar om produktinformation med intressanta experter i ämnet. Och de här programmen publicerar vi sen på våra digitala kanaler. Idag är vi i Stockholm, men vi kommer också spela in ifrån lite olika orter i Sverige. Och de experter vi har med oss idag, det är Karin Reichard, det är Marielle Dittmer och Johan Tornadsson. Men ni ska få se lite mer av dem strax. För först vill jag presentera dagens ämne och vad vi ska prata om. Och vi ska prata om digitalisering. Det är ett buzzword och det kan betyda väldigt mycket och väldigt lite samtidigt. Så vi har försökt i programmet att fokusera på några områden och titta på hur teknikinformatörsbranschen ska förhålla sig till dem. De flesta företag har ju idag någon strategi kring digitalisering och vi funderar lite på hur duktiga vi inom teknikinformatörsbranschen är att ta ledning i en del av de här frågorna där vi tycker att vi har kompetensen. Idag så välkomnar vi Karin Reichard från Atlas Copco Industriteknik och Marielle Dittmer och Johan Tornadsson från Sigma. Vi börjar med Karin och Marielle. Välkomna! Hej! Hej! Du Karin är alltså programchef för Atlas Copcos industriteknikprogram för digitala tvillingar. Du har jobbat som chef för Atlas Copcos teknikinformationsavdelning och också suttit med i branschorganisationen BOT i styrelse i många år. Ja, stämmer. Tack. Och du Marielle, du är avdelningschef för en av Sigmas avdelningar inom produktinformation här i Stockholm. Och du har själv jobbat som teknisk skribent i många år. Ja, det stämmer. Välkommen du också. Tack. Jag tänkte börja med dig här Karin och undrar, vad är en digital tvilling? Ja, kan man undra. En digital tvilling, det är en digital kopia av en fysisk produkt eller ett system som man följer från det att den föds tills att den är slut på livet. Och den här digitala kopian, den innehåller då digital information. Och informationen den beskriver produkten men även anger status. Och den har historiken och den kan även förutse framtida behov. Mm. Varför bestämde ni på Atlas Copco att införa ett digitalt tvillingprogram? Ja. Först har vi våra kunder. Vi får mer behov, våra kunder har mer behov och vill ha bättre information. Sen har vi tekniken som möjliggör bättre information idag, men också framtida teknik som kommer att både ställa krav och ge möjligheter. Och sen så det här området är ju jättestort och det har jättemånga infallsvinklar. Så då sa vi, för att göra det tydligare så gör vi ett program där vi gör en roadmap och vi kan då kommunicera med våra kunder och dessutom internt. Mm, just det. Så du säger att era kunder driver digitaliseringen. Skulle du säga att det är en möjlighet eller ett hot mot oss teknikinformatörer? Ja, det är en bra fråga. Och då skulle jag säga beror på. Om du som teknikinformatör fortsätter som du gör idag, business as usual, absolut ett hot. Men om du ser den förändring som vi är i och är med där förändringen sker, så finns det jättestora möjligheter. Men då måste man vara med på att behovet av information kommer vara annorlunda. Det kommer vara andra användare. Tekniken kommer ge oss andra möjligheter. Så att är man där, då tror jag det finns jättemycket både möjligheter och spännande framtid. Låter jätteskönt tycker jag. Väldigt positivt. Vi hör ju ofta om både industri 4.0 och information 4.0. Hur tänker ni kring de begreppen? Ska vi börja? Ja, men ja, när det gäller industri 4.0 så är ju det vår fjärde industriella revolution. Och den är ju kopplad till Internet of Things, där allting är uppkopplat. Så att då pratar ju maskiner med varandra.
Så att om man tänker sig en fabrik så finns det inga människor. Det är robotar och det är maskiner. Och de kommunicerar med varandra. Och det är de som kör produktionen. Just det. Och jag jobbar mycket då med vår tillverkningsindustrin. Där pratar man om smart factory. Och där allting är smart och uppkopplat. Och inom information 4.0 så är det ju egentligen lite samma resa kan man väl kort säga. Och det är ju att man går ifrån en pappersmanual som en person har skrivit, som en person ska använda och som gäller en produkt. Och att pratar man information 4.0 så är det ju många användare, det är många personer från olika infallsvinklar som kommer med information. Och det är också informationen som sprids till många olika, förslagsvis maskiner då i en maskinlina eller liknande. Och pratar man smarta produkter så pratar man ju också smart information i samma begrepp egentligen. Att informationen ska ju finnas där den behövs, när den behövs egentligen. Ja, och där brukar man ju också se att de här informationen måste ju vara självbärande så att säga. Att förr då man läste liksom en manual, man började på sidan 1 och så läste man. Men nu googlar du och då kommer du in mitt i någonting och då måste det kunna tala liksom sitt eget språk. Och ibland så säger man every page is page one. För du vet inte var och när du kommer åt informationen. Just det. Vi är ju lata idag. Vi vill ju ha informationen serverad för oss när vi behöver den. Vi vill ju inte lägga tid på att leta. Nej. Men hur ska vi göra i den här yrkesrollen då för att positionera oss? Vad har ni några tankar kring det? Först skulle jag säga att när det är i en sån förändring som vi är nu så tror jag det är jätteviktigt att positionera sig. Så att man har en tydlig roll. Så att man är med på agendan. Man är tilltänkt att ha en roll. Men samtidigt också när man positionerar sig så måste man ju göra sin hemläxa och se var har jag mina styrkor? Vad är det för behov? Och vad är det jag kan göra annorlunda? Vad kan jag bidra? Men en positionering tror jag är jätteviktigt när man är i sån här förändring. Just det. Vi ska ju fortsätta äga informationen. Nu talar jag utifrån teknikinformatörer. Vi kan ju produkterna, vi är duktiga på information. Vi ska ju äga informationen fortsatt framåt också. Den hatten ska ju vi ha. Och det är ju också en form av positionering i den här digitaliseringen då som vi pratar om. Marielle, du jobbar ju som ansvarig mot flera av våra kunder. Hur skulle du summera vad som händer inom teknikinformation och digitalisering just nu? Ja, men som konsultbolag så har vi ju en del insikt i vad våra kunder håller på med, vilka projekt de kör just nu och vilka satsningar de gör. Och det vi har sett det senaste året egentligen, men också nu det här året, 2021, är att man satsar många projekt inom migrering. Någonting som man kanske har bortprioriterat tidigare. Och som man nu inte längre har något val än att hugga tag i. Man måste lägga om sin teknikinformation. Men vi får också många förfrågningar kring API-dokumentation. Som ju också såklart hänger ihop med den digitaliseringsresa som många gör idag. Men vi får också mycket förfrågningar inom e-learning. Man måste hålla sina medarbetare ajour på ett helt annat sätt och ett helt annat kontinuerligt sätt än tidigare. Och det händer ju så mycket och det händer mycket fort. Och det är väl någonting som många av våra kunder visar och berättar om. Just det. Ja, jättebra. Vi har en tittarfråga här. Hej, jag heter Rickard och jag har en fråga. Har inte teknikinformation alltid varit en del av produkten? Jag tänker att det finns ju kravställning på produkten, datablad och pre-sales-information, användarmanualer och eftermarknadsinformation. Vad är skillnaden nu med digitaliseringen? Bra fråga. Ska jag svara?
Skillnaden är att vi är i en förändring. Alltså den informationen nu som du läste upp, absolut, den behövs ju framöver. Men den behövs på ett annat sätt. Dels så har vi ju allt det här liksom hygienfaktorerna. Kommer de att produceras av en teknikinformatör eller blir de gjorda utav en robot? Användarmanualen. Vem är användaren? Är det också en robot? Ja, men då är det någon annan som behöver informationen. Och sen har vi de här nu 20-25-åringarna, unga, gamerna. Vill de ha en skriven manual? Ja. Vill de kunna googla? Ja. Vill de ha AR? Kanske. Så att alltså informationen, absolut, och ännu mer. Men i annat format och annat sätt att producera. Just det. Och att det ska vara intuitivt på ett annat sätt än tidigare. Vi pratar slutanvändare nu. Så är ju det nästan en ny ergonomifråga för många. Fast för hjärnan och för tålamodet. Att man inte ska behöva leta när man ska ta till sig någonting på ett annat sätt. Just det. Det ska ju vara enkelt. Det ska vara enkelt. Ja. Allt som kan göra det enklare är en framgångsfaktor. Ja, jättebra svar. Men jag tänker, Marielle, Ja. tycker du att det ser skillnader på hur detta hanteras för teknikinformation om man jämför med olika branscher? Eller inom olika branscher? Ja, men absolut. Så är det ju. Och olika branscher har ju såklart kommit olika långt. Och det är ju så många gånger när man pratar om det här så är det ju också lagkrav och vad man har för typ av organisation, vilken bransch man verkar inom. Vem är slutanvändaren som du sa och vad har man för lagkrav att förhålla sig till. Men jag har faktiskt haft kundkontakt med 2 olika kunder den här veckan där jag har gjort någon lite rolig spaning. Och det är att den ena kunden skriver manualer på 500 sidor. Den andra kunden försöker satsa på att helt ta bort manualerna. Det ska vara kortare copysträngar istället. Och då kan man ju ha lite förutfattade meningar om vilka branscher de här bolagen verkar inom. Men bolaget med 500 sidor långa manualer, de jobbar med visualisering inom dataanalyser. Och det här bolaget då, som jobbar med de korta copysträngarna, det är ett industriföretag. Så att, Härligt att höra tycker jag. Ja, men det är verkligen. Det ser inte riktigt ut som man kanske lite förutfattat tänker att det gör. Lite skomakarens barn. Ja, kanske. Ja, jättebra. Men då tackar jag dig så jättemycket, Marielle. Och så ska vi bjuda in Johan Tornadsson. Välkommen! Som är VD för Sigma Technology Information och som också sitter med i styrelsen för branschorganisationen Boti. Välkommen Johan! Tackar! Jag tänkte höra lite med dig. Hur ser medlemmarna i branschorganisationen på de här frågorna om digitalisering? Ja, men som en av medlemmarna och den diskussionen som jag kan representera från organisationen och styrelsen så tycker man ju att det är väldigt viktigt och branschorganisationens syfte är att verka för att driva teknikinformation framåt, att informera om vikten av det och så vidare. Så jag tror att även där, precis som har sagts här tidigare, så måste branschorganisationen ta en del av det här ansvaret att verka i att man har en position och att man informerar om hur viktigt det är och så vidare. Vad kan vi göra mer för att teknikinformationsbranschen ska vara synliga här? Ja, alltså igen så tror jag det är så att branschorganisationen i spetsen, men också alla vi som verkar i branschen måste se till att kommunicera och verka för att påvisa värdet av att vi behöver vara med i den här processen. Hur gör vi det då? Ja, det är en bra fråga. Ja, men om man ser på värdeskapande liksom på 3 nivåer. Först har vi liksom att man producerar liksom hygienfaktorer. Alltså datablad, ritningar, allting som måste. Det ska ju bara fram. Men det är ju ingen som riktigt vill betala för det. Men där kan man addera värde genom att man automatiserar, tar bort människorna. Och så har man gjort det, sen är man klar. Nästa nivå, det är ju att lösa någons problem.
En kund som kanske har väldiga problem med att felsöka, då gör man en bättre felsökningsinstruktion. Finns ett värde som man kan vara beredd att betala för. Och sen så sista nivån, det är ju att erbjuda någonting som kunden idag inte vet att den behöver. Typ man kanske kan göra AI eller machine learning och erbjuda kunden några helt nya möjligheter. Då är man ju med och driver affären. Och där börjar det bli intressant om att addera värde. Jag tror du är inne på ett helt rätt område här. För det tycker jag upplever i väldigt många sammanhang. Kanske även i steg 1 och 2 som du berättade om. Att det kanske faktiskt är så att vi vet att vi tillför värde. Men det kanske är så att ledningsgrupperna eller att inte ens kunderna vet att det tillför värde. För de vet inte vad de behöver. Så att där är vi, apropå att informera kring det här. Vi måste informera om vad man behöver och vad som är viktigt och vad som är värdeskapande. För det är faktiskt vår uppgift och vi kan inte förvänta oss att mottagaren av informationen förstår det. Nej. Absolut. Ja. Nej, och så tänker jag liksom, nu covid, alla liksom måste jobba på distans och liksom inom styrelser, ledningsgrupper sådär. Alla måste ju sitta och fundera på vad händer post-covid? Hur jobbar vi? Vi kan inte mötas fysiskt på samma sätt. Vi måste ha informationen digitalt. Vi måste kunna demonstrera, vi måste kunna visa digitalt. Här borde det finnas massvis med möjligheter om man är kreativ och framme och skapa liksom möjligheter att lösa problem. Vi måste ta det från att bara vara den här tekniska informationen om produkten till att vara produktinformationen. Ja. För det är det som vi inom branschen är experter på. Absolut, jättebra. Jag ska ta en tittarfråga till här. Hej, jag undrar om ni tror att teknikinformatörer kommer att behöva nya kompetenser i och med digitaliseringen? Många, va? Nej, men det som jag ofta ser, det är väl liksom bredden på något sätt. Alltså, ni har varit inne på det också, men information och produkter och så vidare, det går mer och mer från den fysiska produkten. Du hade väl något exempel på det tidigare när vi har pratat, tror jag, Karin. Men det gör ju att från att behöva kunna bara den fysiska produkten så behöver jag nu kunna den fysiska produkten och det som är runt omkring, elektroniken, mjukvaran-produkten, men också kanske informationen kring hur man gör en digital tvilling, om man var inne på det, och hela omvärlden runt omkring. Ja, men det tror jag med. Och IT, hur kommunicerar utrustning med varandra? Hur kan vi liksom så att säga, frigöra, unlock information som finns, som kanske idag inte används. Hur kan vi distribuera ut den så den blir användbar? Kan man lära sig att förstå de här? Just det. Och sen tror jag faktiskt också att vi alla behöver förstå artificiell intelligens mer för att se vad som händer där. Ja, det gör ju att det blir ett annat användarbeteende också. För det är ju så att det kommer vara andra typer av användare av den här informationen. Har man artificiell intelligens, då gör det ju också att man kan automatisera vissa bitar och då förskjuts hur användarna använder produkten. Och visualisering. Ja. Den tror jag liksom det blir jättestark visualisering. Ja, det är många saker. Det är kanske därför vi kan vara en fördel kanske att jobba med team också. Där man har specialister inom olika områden. Jag tänker vi tar en sista tittarfråga. Har ni några tips på var man kan hitta någon form av best practice? På hur man har implementerat en digital tvilling eller dokumentation 4.0 och fått riktigt bra resultat? Nej. Alltså om man tittar på information 4.0 så vet jag att man har gjort det ibland i många branscher, och vi har en del kunder som har jobbat med det och tagit det hela steget, men kanske inte så mycket med produktinformationen i sig, men annan information om produkterna. Alltså att man har det i databaser och CMS-system och så vidare. Men sen är det ju faktiskt så att den här resan har precis börjat, och det här vi pratar om nu, det gör vi för att vi ska vara med. Vi pratar precis här om kompetens till exempel. Då kanske man blir
lite skraj för hur mycket det man ska lära sig. Ja, men det är därför vi pratar om det nu så vi kan planera det. Ja, jag har ju letat efter digitala tvillingar i bruk. Men då har jag liksom, för att säga, mest inom tillverkningsindustrin. Man pratar om det, man har det på agendan, men jag har inte sett någon som har implementerat det som en riktig digital tvilling. Men vi får väl se till att skapa best practice här och nu och framåt helt enkelt. Det är ett kommande program sen då. Så Ja, det känns precis. som en liten cliffhanger tycker jag. Ja, jättebra. Stort tack att du kom hit Karin Tack och tack själv. till dig Johan. Tackar. Och också till Marielle då, som var med tidigare här i programmet. Idag har vi pratat om digitalisering av produktinformation, digitala tvillingar, industri 4.0 och information 4.0 och lite nya sätt att kommunicera. Så om du har några kommentarer om det här programmet, om du har några frågor, om du vill diskutera vidare, om du har förslag på andra saker vi ska ta upp eller om du kanske vill medverka i kommande program, så får du jättegärna höra av dig till oss. Och det gör du på e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Stort tack för att du tittade idag.